You're now descending on Leo Vegas. Nu finns ett riktigt kasino i din mobil. Välkommen till leovegas.com. Sveriges mobilkasino bjuder på en mäktig upplevelse. Roulette, blackjack och massor av slottar med miljonvinster och jackpot. Surfa in på leovegas.com och släpp loss kraften i din mobil. Få 100 kronor direkt i handen.